Du föddes med musiken. Så sa min pappa till mig. Det är någonting som sjunger i mig hela tiden. Det enda som är konstigt bara är att så fort jag öppnar munnen så kommer aldrig ut en sång. Utan bara massa jävla skit. Fint. Det är en grej som jag tänkte säga till dig, men som jag liksom inte riktigt vågat. Jag har fixat en spelning till oss. Ja, jag har inga låtar på det där sättet. Skriv en. Om mig. Paul, du måste flytta. Vad menar du? Scenen är din kompis. Men det handlar inte om scenen, fattar du väl? Jag såg massa människor, att jag såg massa ögon som stirrade på mig. Jävla negermusik nu. Nej, men Birre! Kommer han att bli ett problem eller?